God dagens allihopa. Då är det dags för ett diagnostiskt prov i kursen historia 1B. Och den här gången kommer det handla om medeltiden. Och till min hjälp så har jag en liten madam från lågstadiet. Hej. Så, och den här madamen har också fått undervisning på det liknande. Ska vi se om ni kan slå henne i det här då. Och som sagt, det här är avsatt för kursen historia 1B. Och det är bara diagnostiskt. Och bilderna i bildspelet, de tillhör inte mig. Jag har inget sådant anspråk på dem heller. Jaha, tycker du att vi ska köra igång nu då? Ja. Då, fråga 1. Vilken folkgrupp är det som drar igång folkvandringarna? 1. Germanerna. 2. Hunnerna. 3. Grekerna. Eller 4. Yoruba. Det är hunnerna. Det är hunnerna. Ja, det ser man nästan på bilden va? Ja. Ja. Då så, är det någon av de andra här som är med i folkvandringen? Ja, germanerna. Germanerna är ju också på väg in, men det är hunderna som alltså drar igång det hela. Ja, vi bläddrar. Fråga 2. Vem är den mest kända hunnerkungen? 1. Attila. 2. Genghis Khan. 3. Bleda. Eller 4. Ivan den förskräcklige. Ja. Attila. Är det Attila? Men Genghis Khan då, vem är han? Men det är ju för mongolerna. Ja, det är ju för mongolerna. Och Ivan den förskräcklige, vet du vad han, vem var det han chef över? Han är kungen över, vad heter det, Ryssland. Ja, och så var det för länge sedan. Ja, precis. Nej, så det är Attila som är helt rätt. Jajamän, vi bläddrar. Fråga 3. Vilket år är enligt legenden som germanerna korsar den frusna floden Ren och in i romarriket? 1. År 406 efter Kristus, 2. År 802 efter Kristus, eller 3. Kuggfråga, den korsar aldrig det. Eller 4. År 612 före Kristus. År 406 efter Kristus. Ja, det är ju helt rätt faktiskt. Mm, vi bläddrar. Fråga 4. Vilket folk är det som delvis återupprättar Västrom? Alltså som blir kärnan till det här heliga romerska riket. Är det 1. Vandalerna. 2. Frankerna. 3. Balterna. Eller 4. Anglarna och saxarna. Ja, har du en idé i det eller? Frankerna. Ja, det är frankerna. Har du någon aning om något land som kommer efter frankerna nu för tiden då? Frankrike. Ja, det var ju rimligt, eller hur? Jajamän. Ja, men då så. Vi tar och bläddrar. Fråga 5. Vem är det som kröner kejsare? Det ser vi en bild på här också. Och nu får du svara innan jag läst upp alla alternativen. Är du med? Ja. Fråga 1. Eller svara 1. Riksföreståndaren. 2. Heliga Birgitta. 3. Påven. Eller 4. Biskopen av Canterbury. Ja, har vi någon svar på det här då? 3. Ja, det är påven. Kan man se det på bilden på något vis? Ja. Vadå då? Kronan. Ja, där är ju kronan. På kejsaren. Är det där den stav? Ja, där är en stav. Det är ju den roliga påvehatten, va? Så är det. Ja, vi bläddrar. Fråga 6. Vad kallar vikingarna Konstantinopel? 1. Istanbul. 2. Miklagård. 3. Gårdarike. Eller 4. Hedeby. Miklagård. Ja, amen. Och vad är det hon heter den där som man kan läsa serier om? Siri. Siri och vikingarna kan vi passa på att göra lite reklam för. Ja, vi bläddrar. Fråga 7. Vilken viking är det som får förläningen Normandie i Frankrike? Är det 1. En viking som kallas för Rolf eller Rollo eller Roland? Eller är det 2. Harald Blåskägg? Är det 3. Erik den Röde? Eller var det 4. Det är en kuggfråga. Vikingarna undvek Frankrike. 1. Ja, precis. Amen. Vi bläddrar vidare. Fråga 8. Vilket kloster är det som brukas, är det som plundras av vikingarna och brukar ange starten på vikingarnas plundringsfärd i väst, led, så att säga? Är det 1. Vadstena kloster? 2. Sankta Katarinas kloster. Eller 3. Lindisfarne. Eller 4. Vatikanen.
Har vi något svar på den då? Lindisfarne. Ja, det är Lindisfarne. Jaha. Men här brinner det då tydligen. Och vikingarna håller på att rädda de viktiga sakerna. Det var ju snällt av dem. Stämmer det? Nej. Nej. Vikingarna är riktiga plundrare. Vi bläddrar. Fråga 9. Vad är det som utmärker medeltida politik? Alltså hur medeltida riken styrdes. Är det 1. Personband var inte så viktiga. Staten var så starkt centraliserad så att det spelade inte så stor roll vilka som var med. Eller 2. Påvens inflytande var ytterst litet. Eller 3. Personband var mycket viktiga. Staten var centrerad kring en kung och hans vasaller. Alltså vasaller, det är hertigarna, grevarna och sånt. Eller är det 4. Bönderna hade stor makt eftersom påven hade gett dem skattefrihet. 3. Ja, det är det faktiskt. Ja, där ser man ju kungen där då. Ja. Det kallas ju för att man håller hov. Det ser ganska mysigt ut. Ja, vi bläddrar. Fråga 10. Vilken typ av kristendom fanns huvudsakligen i Östrom? Och liksom hamnar sen i dagens Ukraina och Ryssland och så. Är det 1. Ortodox kristendom. 2. Det är en kuggfråga, det är i huvudsak judiskt. Eller 3. Katolskt. Eller 4. Protestantiskt. Ortodox. Ja, det är ortodox. Vad är det i huvudsak vi har i Sverige då? Lite katolskt fast mest protestantiskt. Ja, så är det ju. Men det är 1 som är rätt svar. Helt rätt. Vet du vad här är för stad på bilden då? Men här, ser du den där? Nej. Vet du inte vad det är för stad? Nej. Det börjar på J. J. Jerusalem. Jerusalem är det. Ja, vi bläddrar. Fråga 11. Vilket språk var Östroms primära språk? Vad pratar man mest alltså här i Östrom, det som kallas för bysantiska riket? Är det 1. Latin. 2. Arameiska. 3. Turkiska. Eller 4. Grekiska. Den är lite klurig. Har du koll på den? Det kan vara turkiska eller grekiska. Mm. Vilken tror du på mest då? Så kan då vara arameiska. Det är ett lite äldre språk. Förmodligen det som Jesus pratade. Det tror jag det är det. Nej, det stämmer inte riktigt. Det är faktiskt grekiska som det som gäller. Mm. Och turkiska, det kommer ju först senare hit. Så att det är grekiska som gäller. Vad har du för språk man pratar i Västrom då? Franska. Ja, men innan dess, vad var det man pratade i Rom? Latin. Jajamän, det är helt rätt. Ja, vi bläddrar. Fråga 12. Vilket land är starkast i medeltidens Norden? 1. Goterna. 2. Danmark. 3. Estland. Eller 4. Svealand. Svealand. Tror du det? Nej, är det? Ja. Vad är goterna? Ja, det var ju en sån här folkgrupp under folkvandringarna. Nej, jag ska berätta hur det låg till. Jag vet, tror jag. Danmark. Ja, det var faktiskt att Danmark. Och på den tiden så tillhörde till exempel Skåne och Halland också Danmark. Ja, fast den här målningen den är gjord lite senare. Vi bläddrar. Fråga 13. Vad var Hansan? 1. Ett i huvudsak nordtyskt förbund av handelsmän. 2. Påvens instrument för att kristna Norden. Eller 3. Saladins mäktiga armé som körde ut korsriddarna. Eller 4. En speciell krydda som gjorde sidenvägen speciellt viktig. Den är klurig. Vad är Hansan? Ja, Hansan. Vad är det för någonting? Det är det som är frågan. Vad är det här för ställe? En kyrka. Mm, det är faktiskt ett stadshus i en stad som heter Lübeck. I Lübeck. Så vilken tror du det är som gäller då? Nej, jag säger svaret.
Det är ettan här faktiskt. Det är det trodde jag också. Ja. Mm. Då så. Jag är inte riktigt säker, för jag visste inte riktigt vad du menar med de andra. Nej, vi bläddrar. Fråga 14. Vart uppstår islam? 1. I Syrien. 2. I Libanon. 3. I Saudiarabien. Eller 4. I Nepal. Saudiarabien. Ja, faktiskt. Vet du vad den heliga staden för muslimerna heter i Saudiarabien? Nej. Det börjar på M. Mesopotamien? Nej, Mesopotamien är inte. Det är Mekka, va? Mekka. Vi bläddrar. Fråga 15. Vilken av följande europeiska länder styrdes länge av muslimer? 1. Frankrike. 2. Italien. 3. Spanien. Eller 4. Marocko. Vilken tror du? Muslimer. Ja, de muslimer styr. Mm. Nu får du gissa. Marocko tror jag. Är det ett europeiskt land? Nej. Nej, det är Spanien. Det är Spanien. Då så. Vi tar och bläddrar. Fråga 16. Vilken schism, alltså vilket bråk är det som blir stor inom islam och splittrar religionen? Är det ett bråk mellan shia och sunni? Är det bråk mellan turkar och araber? Bråk mellan de som vill döpa som barn eller vuxna? Eller en kuggfråga? Islam är än idag bara en enda religion som är liksom ett enhetligt block. Vet du vilken det är? Ja. Ja, vad säger du? Turkar och araber. Nej, det är inte riktigt där. Utan det är ett bråk mellan shia och sunni muslimer. Vad är det? Ja, det var det som var frågan. Vi tar och bläddrar. Fråga 17. När återtar judarna Jerusalem från korsriddarna? 1. 1344. 2066. Eller 3. Kuggfråga. Judarna återtog aldrig Jerusalem. Eller 4. Kuggfråga. Korsriddarna tog aldrig Jerusalem. Jag är lite lurig. Har du en aning? Nu får jag nog säga svaret här. Det är 3. Det är en kuggfråga. Det var ju inte judar som återtog, utan det var ju Saladin och hans muslimska här som återtog det. Vi kör nästa fråga. Fråga 18. Vad heter den ryske prins som besegrade de tyska korsfararna på Peipussjön? Det som är gjort i den här filmen sen. 1. Boris Bogatyr. 2. Ivan den förskräcklige. 3. Alexander Nevsky. Eller 4. Ilja Muromets. Har du en aning om den? Kanske Ivan den förskräcklige. Nej. Han är långt senare. Det är faktiskt den här. Alexander Nevsky. Och Ilja Muromets, han är ju med på film och lite mer av en sagofigur. Vi bläddrar. Fråga 19. Vad är det för skillnad på borgare och bönder? 1. Borgare har rätt att bo i en stad och bedriva verksamhet där. 2. Borgare har rätt att ta skydd i borgen i övrigt lever de som jordbrukare. 3. Inget. Skillnaden är uppfunnen på 1800-talet av Karl Marx. Eller 4. Borgare äger borgare i en slags kooperativ och är skattebefriade på grund av det. Har du en aning? Vänta! Ja, säg nu då! Nu måste jag nog säga svaret. Vad heter det? Läs upp 4. Borgare äger borgare i ett kooperativ. Och jag såg det, skattebefriade. 4 tror jag. Det är inte riktigt rätt, utan det är 1. Borgare har rätt att bo i en stad. De andra fick inte det på den tiden. Lurigt, va? Vi bläddrar. Fråga 20. Hur blev kejsaren vald? Alltså, vi har ju satt att påven tar och kröner honom. Men vem är det som väljer vem som ska bli kejsare?
1. Elektorrösterna. 2. Han blir inte vald. Kronan går i arv. Eller 3. Påven väljer också. Eller 4. Den som lägger mest pengar i den kejserliga skattekistan under elektorrådet vinner. Övriga de förlorar bara sina pengar. Vilken tror du? Den lurer. Jag tror... påven eller arv. Nej. Den var lite lurig. Det är faktiskt de här elektorerna som väljer. Vad är elektor? Ja, det är ett gäng som sitter och samlas. Och då sitter de och babblar till varandra. Så bla, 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 bla. Och sen bestämmer de vem som ska bli kejsare. Okay. Nu, fråga 21. Vad var Kalmarunionen då? 1. En union mellan Danmark och Hansan. 2. En union mellan Danmark, Sverige och Norge. Eller 3. Unionen mellan Sverige och Norge. Eller 4. Union mellan Gotland, Öland och det svenska fastlandet. Alltså landet som inte är öar. Har du någon aning om den? Sverige och Norge. Ja, och ett land till va? Danmark. Ja, det är faktiskt 2:an som är rätt, inte 3:an. Sverige och Norge, det var mycket senare. Vet du vem det här är då? På bilden. Nej. Det är drottning... Margareta. Ja, så var det. Fråga nummer 22. Vilka var det Genghis Khan enade? 1. Hunnerna. 2. Kineserna. 3. Kosakerna. Eller 4. Mongolerna. Vilka han härskade över? Ja, precis. Mongolerna. Ja, det är helt rätt. Har du sett den där stora statyn som finns i Mongoliet? Nej. Galet bara stor. På film. Ja. Vi tar och bläddrar. Fråga 23. Vilken av mongolhorderna styrde över den västra steppen, alltså närmast Europa? 1. Chagatai. 2. Ilkhanatet. 3. Gyllene horden. Eller Mughalriket. Vad var frågan? Vilken av de här mongolhorderna var det som var närmast Europa? Eller i Europa också? Chagatai, Ilkhanatet, Gyllene horden eller Mughalriket? Den vet jag inte. Men jag vet. Det är den Gyllene horden här. Det var den. Så de redde hela vägen in i Polen och levde om. I Ryssland var de jättelänge. Vi tar och bläddrar. Fråga 24. Till vilken religion konverterar de flesta mongolerna i väst? 1. Judendom. 2. De behöll sin tengrism. 3. Kristendom. Eller 4. Islam. Har du någon aning? I väst, vart ligger det? Det är ju liksom vänster på kartan. Riktning mot Japan? Nej, det är öst. Jaha. Om Japan är öst så ligger vi i väst. Liksom. Vet du vilken är det? Vad är tengrism? Tengrism, det är den som de religionen som de hade innan. Nej, jag får nog säga svaret. Mm. Det är islam faktiskt. De flesta att gå konverterade till islam. Ja, vi bläddrar. Okay. Fråga 25. Vad var det för stor pandemi, alltså sjukdomar som sprider sig mycket, som drabbade Europa under mitten av 1300-talet, alltså på medeltiden? 1. Covid-2. 2. Pesten. 3. Smittkopporna. Eller 4. Tyfus. Pesten. Ja, det var pesten som kom på medeltiden. Vi bläddrar. Fråga 26. Vad hände med lönerna efter digerdöden? 1. De gick ner. Mindre konsumenter gjorde att man hade en överproduktion. Det var mindre folk som ville köpa saker. Eller 2. De gick upp eftersom det var brist på arbetare. Det var så många som hade dött. Eller 3. De gick upp efter någonting som heter plebejernas tribun krävde det. Eller 4. Man återinförde slaveri så lönerna försvann. Den är jättesvår, men har du någon aning? Jag tror det är 2:an. Ja, det var så. Helt rätt. Det var så många som dog så att det var svårt att få tag på folk. Vi bläddrar. Fråga 27. Vilka var de 3 krutimperierna? Och det här är ju lite grann
snarare in i renässansen, men det hör ändå ihop med mongolerna. Den här tror jag inte du har en aning om, men vi testar. 1. Ottomanerna, Safaviderna och Mughalriket. Eller Mauser, Enfield och Springfield. Turkarna, ryssarna och egyptierna. Eller mongolerna, koreanerna och vietnameserna. Den är svår, va? Den vet jag inte. Nej, det är ettan som gäller. Ottomanerna, Safaviderna och Mughalriket kom allihopa. Vi bläddrar. Fråga 28. Vilken dynasti är det mongolerna utropade i Kina? Alltså, vad hette de här kinesiska härskarna i Kina efter att de tog över Kina? 1. Manchu-dynastin. 2. Pikachu-dynastin. Efter de hade... Ja, de tog över Kina, vet du. Och så blev de liksom själva kejsar av Kina. 3. Ja. Yuan-dynastin. Eller 4. Timurlenk-dynastin. Den är också supersvår. Den vet jag inte. Vet du någon av de här som definitivt inte är då? Nej, jag ska säga det. Ja, jag ska säga det svaret så länge. Svaret på frågan är Yuan-dynastin, det kallas den där. Pikachu-dynastin kan det inte ha varit, eller hur? Nej. Nej. Vi bläddrar. Fråga 29. Vad präglade krigsföringen i Europa under medeltiden? Alltså, hur var de krigade mycket i Europa? 1. Tungt bepansrade ryttare och belägringar av borgar och städer. 2. Ryttare med pilbågar. 3. Man slutade bygga borgar på medeltiden. Eller 4. Det blev fred i Europa under nästan 500 år. Vilken är det som gäller, tror du? Vad präglade krigsföringen? Hur var de krigare liksom på medeltiden? Vi tar och kollar. Vänta. Tungt. Kan du... Nu läser upp alla. Ja, 1. Tungt bepansrade ryttare och belägringar av borgar och städer. 2. Ryttare med pilbågar. 3. Borgar försvann. Eller 4. Det blev fred i Europa nästan 500 år. Ettan tror jag. Ja, det är ju rätt. Ja, vi tar och bläddrar. Sista frågan, fråga 30. Vilka var det som utkämpade 100-årskriget? Med hon bland annat. Jean d'Arc var ju med i det här. 1. England och Spanien. 2. Spanien och Frankrike. 3. Polen och Frankrike. Eller var det 4. England och Frankrike? England och Frankrike, tror jag. Det är helt rätt. Sådär då. Då tackar vi för oss. Ja, ursprungligen så tog jag och gjorde de här filmerna för att kunna hjälpa människor i undervisning då. Och jag har upptäckt att det inte bara är undervisningen som jag bedriver som jag går att använda, utan man kan använda det på andra sätt. Så att, är det som så att ni tyckte det här var bra och ni lärde er någonting, så får ni väldigt, väldigt gärna sprida det vidare. Det skulle faktiskt vara riktigt roligt. Åtminstone för min del. Och har ni några tankar och sånt, så får ni gärna lämna någonting i kommentarerna. Tackar så mycket. Tack för att ni tittade.